Jävla vansinnigt! Det är så fel, va? Ja, men det hörs bra. Kan du ta lite på mig i mina rader? Ska jag funka till man annan vårt? Det är så lite då. Säg om att det är mig. Svimmar jag. Kör om hacket då. Thomas. Gör någonting i dag. Vänta nu då. Hallå, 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 hallå. Stellan, när du är färdig med det. Jag måste få koppla på er, du kan sticka sig. Jaha, är någon annan då? Titta. Thank you.
jag har så mycket vin, men inga jävla fyllesväng. Laj, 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 laj. Som vi testar sina flabbar. När du är stora fru så visar ni kan sjunga ut. Ja! Så du kan alla som önskar sig åt.